Tja, välkommen till Mad Max. Idag hänger vi här på det absolut läskigaste stället man kan tänka sig. Och det känns inte nice. Vi är inne i Underduns, där man inte vill vara. Vi hänger med Rudolf och hans pola. Jag vet inte, det finns det någon annan redan förutom Rudolf? Man kan Rudolf med röda mulen och sen kan man inget annat. Man kan Rudolf tomten och sen så finns någon liten rackare som heter något annat också. Men vi är här då. Vi ska hämta de där julgransnyktarna som jag såg. Vi ska pimpa vår julgran. Exhibit kommer bli fett avundsjuk på oss. Och det är döda kroppar här då. Härligt. Det här är inte mysigt hörni. Det här, jag gillar inte det här. Det här är läskigt på riktigt. Men vi är i alla fall på väg in hit. Och det är vad det är liksom. Vi ska hämta några lampor för att göra dem glada. För att vi kan... Vi har ju de här små rackarna. Buzzards som de heter. De heter Buzzards, men vi alla vet att Oompa Loompa som Gone Rogue liksom. Ni vet Oompa Loompa-fabriken. De har ju typ såhär Pukalles chokladfabrik. De har ju liksom 4000 Oompa Loompas. Vart kommer de ifrån? Alltså svaret är ju att det är Mikael Persbrandt som tillverkar dem i sin källare. Alltså Micke Persbrandt, Micke P liksom, mannen, myten. Ingen kommer ihåg om det liksom, 2016, vem är Mikael Persbrandt? Men han liksom, han har ju dem då i sin källare. Och när han liksom ska tillverka dem, ibland så blir det fel, ibland kommer någon utan ett öra liksom. Ibland kommer någon fram och säger, tja jag heter Sven, man bara nej, jag heter Oompa Loompa, bara zoomar till liksom. Det blir lite knas ibland, och alla de här defekta Oompa Loompasarna liksom. Micke P vet inte vad han ska göra med dem. Man har ju ett bra så här, PR-team som de sköter liksom. Så de langer ju ut dem ut i öknen liksom. Och så går de där, de bara släpper ut dem. De bara, var fria av mina små Oompa Loompas. Och så går de ut där i öknen. Och då har de alltså gått en jävla bra bit hörni, över till Mad Max-världen här uppe, där de har hittat en gammal flygplats som är övergiven. Och här har de då bestämt sig för att bo och köra sitt race alltså. Så att vi är inte nog med att vi är inne i värsta skräckgrottan. Vi måste också så här, ta hand om och mucka med mycket PS, jäkla dumpade och defekta Oompa Loompas. Alltså det är inte nice. Det här suger fan riktigt hårt. Men vi får göra vårt bästa. Vi ska ta hand om Oompa Loompas. Och vi ska hämta våra julgranslyktor. Och vi ska inte dö. Och sen ska vi gå tillbaka till Smeagol. Ge honom en stor kram. Be honom reparera vår bil. Byta våra byxor. Och sen så drar vi, okej? Okay? Och kollar aldrig tillbaks, okej? Okay? Så det är planen. Det är inte en nice plan, men det är planen vi får köra på liksom. Och det är bara hoppas på bästa. Okej, okay? Det är bara hoppas på bästa. Vi får... Jag vet inte fan alltså, vi får bara köra. Det är trasigt flygplan in i. Härligt, som det inte var illa nog redan liksom. Ser vi några Oompa Loompas? Nej. Vi har massa scrap dock. Passa på att plocka det liksom. 4 av 6. Alltså det här känns inte bra. Här har vi shotgun. Åh, oh, det är nice. Vad var det? Thunderpoon cap. Ja, men perfekt. Här är lite vatten så vi plockar på det. Vad var det där för Oompa Loompa i bakgrunden? På riktigt? Vad var det där för? Måste jag slå den på näsan? Måste jag veva den? Nej. Såg ni Oompa Loompa? Jag var redo att veva den. Alltså. Jag var redo att bara börja sänka den. Var det härifrån vi kom? Det var det. Det här är inte okej. Okay. Vad hände där precis? Vi såg värst Oompa Loompa hunden. De börjar. Kan de? Ser ni Oompa Loompa där på andra? Kan man liksom sticka in sitt... Alltså jag vet inte. Han drog ner i badkart alltså. Han bara spolade efter sig själv också. Riktigt jäkla artig. Alltså, varför? Jag är kapp honom då. Hallå, mannen. Du kan inte fly från dina problem. Micke Persbrandt har gjort det jävligt länge och ser det gott för honom också. Kom igen, kom tillbaks. Vart ska vi? Ska bara ta med scrappen sen ska vi jaga dem. Okej, vi har tagit 100% luder på resten. Varför? Jag hatar skräckspel. Det är bara en bunch of mannequins. Ja, men någon av dem kanske börjar röra på sig eller någonting. Got to be this way. Kolla, vi en till Oompa Loompa där framme. Alltså varför? Alltså kolla på honom. Hallå? Now. Hallå? Varför kunde inte Mikael Persbrandt bara ta hand om sina problem liksom? Ifall du ska ge världen Oompa Loompa så är det bäst att ta hand om dem när allt går åt helvete också. Liksom. Kom igen Micke P, vi har snackat om det. Varför kan han, hade han bara tagit hand om dem och älskat dem som sina egna så hade det varit lugnt liksom. Man är ju en businessman liksom, vi jobbar ju för Willy Wonka, han vill ju liksom bara ha så här schyssta Oompa Loompa. Så de här, de är ju schyssta men de har ju sin specialitet liksom.
Så då blev det lite tråkigt när han var tvungen att bara... Alltså han kunde ju bara ta hand om sig själv, men han var tvungen att... Och... vart är vi? Det här är ju fälla. Det finns ju ingen chans i världen att det är en fälla. Men han var ju tvungen att skicka ut dem i öknen liksom. Så jäkla PR-teamet, Malin 35 och... En sån här snuskbusse som så här, man har ingen aning hur hans jobbar som PR-manager, hur mycket PR man gör det liksom. Och de bara, deras bästa idé var det liksom. De kunde gjort vad som helst, men de skickade ut dem i öknen alltså, här till ibland. Jag har i alla fall kommit hit till julgranslyktorna. Det är nu det händer alltså, det är nu det händer. Vi har dem. Nice, kan vi... Vad är det där? Umpa, så stängde umpa-lumpan in oss. På riktigt. Umpa-lumpan stängde in oss. Kan vi öppna den här dörren? Kan vi boxa upp den? Nej. Vad gör de? Alltså det här är inte okej. Det här är inte okej. Umpa-lumpas alla, vad gör de? Oh, här kommer de. Oh, mamma slår dem. Oh, oh, vad? Vad är det här? Vad är det här? Hallå? Hallå? Är det sista bossfighten typ eller? Vi kommer. Alltså, mamma. Vi måste in i Fury Mode. Vi måste börja veva. Det är bara att börja veva. Bara börja veva in i Fury Mode. Aj, Ghost, new enemy, vadå? Hallå, Oompa Loompa, sluta snälla. Åh, vad är det, de här hundarna? Det är de här Oompa Loompa hundarna alltså. Alltså, vet ni hur duktiga jag är som lyckas överleva fortfarande? Alltså, jag är ju bäst i världen. Och kolla. Ja, nu vinner vi in i Fury Mode. Ja, ta dem. Ta Oompa Loompa sådär. Det här är för Kalle. Vad heter den där bruden som... Käkar för mycket tuggummi innan hon dog. Hon, det händer vi slår för. Det här är för henne. Och nej, nej. Nej, Åh, han slår oss. Han börjar kramas. Nej. Okej, vad som händer? Kan vi hugga honom? Vi missade huggen. Jag vill hugga honom. Jag vill veva. Ta honom. Hugga honom. Jäkla umpa-lumpa jävel. Ta honom, hugga honom nu. Hugga honom. Max, ta honom. Hugga honom. Ja. Och då kommer fler! Åh, men dörren är öppen! Och det kommer in en snubbe med en jäkla yxa! Jag har hämtat den från en jäkla viking eller någonting i mannen! Igen. Åh, han är död! Jäkla ödla! Blade Blizzard! Oompa-lumpa ödla alltså! Det var en ny grej, jag har sett att Oompa-lumpa skulle gå full av blä... Vad är det här? Kolla den här snubben! Åh, kolla vad gör Max! Åh, han pratar och snackar! Åh, vad hemskt! Hallå, på riktigt, hur lever vi? 40 kan du? Alltså... Jäklar! Åh, jag tog honom! Jag tänkte honom dö! Vi lever! Ha! Oompa-loompa sådär! 1-0 till mig! Jag satte mycket persplanta alltså. 1-0 till mig alltså. Det är bra. Det är mycket PR alltså. Mina advokater kontaktar dig. De ska skriva på en fet såhär billboard 1-0 till mig. Okej, det är nice. Gudars, alltså vad hände precis? Lever vi? Okej, nice. Dra. Maxmannen kan hoppa ner. Nej, det kan inte. Vi får dra upp dem. Åh, de kommer! Åh, de är arga! Åh, jäklar! Okej. Jag hoppar ner för det är bara att köra. Det är bara... Max, man, du kan inte... Vi hade till... Kolla hur många Oompa-loompas det är! Hallå, hur länge har Micke P med sina Oompa-loompa-handel, alltså? Vi vet att det är en businessman, men seriöst, har ni inget hjärta? Kolla hur många Oompa-loompas de hade där uppe. Här är en defekt. Oälskad av Micke P, liksom. Åh, var kom den där bilen ifrån? Alltså, vad är det här? Har vi en Thunderpool? Kan vi sänka den? Åh, vad snyggt skott! Dropkicker! Det är det bilen heter. Härligt. Kan vi skjuta den med vår... Rycka däcket! Ryckte vi däcket? Det är ingen... Vi fick däcket! Kör! Okej. Det här är inte okej. Vi vill bara dra från den här flygplatsen. Bort från alla Oompa-loompa, så alla mycket P-vibes alltså. Bara... vad snyggt det var! Bort bort därifrån, okej? Bara... Vi drar till Bahamas, okej? Okay? Till Bahamas. Från Micke P.S. övergivna och överlämnade Oompa-loompa. Flygplats till Bahamas. Det är planen. Och vi ska inte låta någon av de här random Oompa-loompasarna hoppa på vår bil och vi brinner. Jag tror inte någon hoppar på vår bil nu, faktiskt ärlig. Ibland försöker de göra dem för att båda bilen och börjar hugga med så här gaffel liksom. Man bara, nej. Kan vi? Jag tror att bara gasa här lugnt alltså. På riktigt, det här är inte okej. Och vi har till sina Oompa-loompa-bilar. Kan vi sänka den? Och vad gör det? Den droppar minor! Det är coolt. Kan vi... Så fick vi den. Och vi körde på mina dock. Kan vi skjuta?
Återkommen till, det är ingen idé att jag kan skjuta om det är bara fly, det är bara fly alltså. Återkommen till, hallå, hur många är de? Alltså det är så jäkla coolt, det är så jäkla läskigt. Samtidigt har vi kommit till den till. Och vi blir överkörda, och vår bil brinner, och vi måste ut. Och vi måste ut i Oompa Loompa Racetown. Ut, ut, ut i bilen då Max, ut i bilen då Max. Nej okej, Oompa Loompa trafikbuss. Alltså jag lovar, Micke P vet inte vad han går miste om. De här jävla Oompa Loompa, alltså, de är inte mycket, de ska man inte mucka med. De kommer på riktigt ta en alltså. De kommer hitta en, de kommer klippa ens tung, de kommer göra kaos med en. De har grejor i bilen och de kommer bara hitta honom, ta han och ta hans efternamn liksom. Det är bara... Ja det är bara, ja, alltså det här är bara inte okej. Det här är bara inte okej hörni. Så mycket P alltså. På riktigt. Man får ju liksom göra ett öppet inlägg om problemet med mycket P och hans övergivna Oompa Loompas alltså. Det bara går. Mycket P, vad fan alltså. Jag har ju pratat om det här är ju som en fan. Åh, jag klarar det! Och vi lever! Och vi lever! Kör! Och vi kör in i... Allt ut. Men det är det som är värsta. Åh, vad den där bilen spelar! På riktigt! Mina tankar går ut i familjen. Det här var typ brutalt, den snubben dog alltså. Han bara toast alltså. Bara no more, cease to exist, allting. Det var galet. Okej, vi gasar vidare, vi ska bara bort från den här Oompa Loompa verkstaden alltså. Det är det enda vi måste göra. Det måste vi tänka på att inte bli tagna av de här snubbarna. Vi ska inte låta dem hoppa på vår bil, okej? Okay? Akta oss för de här minorna som skjuts ut. Och snart kommer Oompa Loompa bilarna. Jättemånga. Jag fick ett mail precis så vi kan läsa sen. Jag är upptagen med att fly från Micke P.S. Oompa Loompa. Liksom. Jag har ingen tid att liksom... Ja, okej, jag måste bara dra. Det är bara... Åh, då. Vi dropkickar. Alltså, man blir... Åh, oh, vad här det blev! Åker vi sänker? Kan vi skjuta? Varför kan jag inte skjuta? Man här? Alltså vi kommer idag med en sekund. Kolla vårt... Okej, vi måste utbilda. Tja, hörni. Jag vet att jag snackade illa om er innan. Men är det inte vi bara kan liksom lösa lite... Åh nej. Åh, vad problem kör. If vi bara kan lösa lite. Jag vet att Micke Peter älskar. Men jag kan älska er. Okej, okay. Hallå var. Jag kan behandla er som ni vore fina Oompa Loompas med rödvita dräkter och läskiga ansikten och... Jättekonstiga uniformer liksom, jag menar. Jag lovar. Snälla. Men till Oompa Loompa framme, kom inte döda mig snäll. Eller? Måste du? Han verkar... Hur lyckades övertala honom att han inte gör det? Han drog! Vilka hjältar alltså. Oompa Loompa vill inte, han vet att vi skulle ta bättre hand om honom än Micke P gjorde alltså. Så att han ville, han är vår kompis under Oompa Loompa. Det är nice alltså. Så jag fattar inte hur Micke P kunde göra sen mot med stackars Oompa Loompa så alltså. På riktigt, hur kunde han göra så långt Oompa Loompa så alltså? Så fina Oompa Loompa så ändå gör han så. På riktigt alltså. Någon borde skriva en bok om det här. Det är behöver ett Aftonbladet plus nyhet om det här alltså. Behöver betala 3 kronor i månaden och ge ut era uppgifter till Aftonbladet utav alla för att fräsa den alltså. Det känns som det behöver. Och vi är ute för här, nu drar vi bara. Åh, vi lever! Vi lever! Vi lever hörni. Det är härligt. Return to the Outcry. Nice. Vi klarade det. Vi dog inte. Vi klarade oss ut ur Micke P.S. övergivna Oompa Loompa familj alltså. Man hör ju dem bara sitta där inne och gråta nu alltså. Först blir de dumpade av Micke P. Sen kommer vi dit. De tror att vi är schyssta. De tror att vi är nya Micke P liksom. Ännu bättre, snällare och allt liksom. En mindre drogad variant. Men nej. Nej, det är vi inte. Vi kommer dit och snor deras julgranslyktor. På riktigt. Och sen så dricker vi deras vatten. Och sen drar vi. Fattar du ledsna de här små Oompa Loompa och sådär? Inte nog att de har blivit dumpade en gång av Micke P redan. De blir dumpade av oss nu också. Nej, det är sorgligt alltså. Det är sorgligt. Jag tycker synd om Oompa Loompa såna. Vi ska i alla fall nästa avsnitt dra och lämna våra julgranslyktor till personerna framme som ska ha dem. Så det blir nice. Det blir bra grejer. Vi ska bara lyckas överleva vägen dit. Vi får se om vi gör det alltså. Vad bra grejer. Får ni kolla på fler videos, ni trycker upp i högra så kan ni se rekommenderade spellistan. Och lite möjligt allt från såhär gräddvideos till lite annat spel. Mad Max bland annat också. Kan ni kolla in ifall ni vill. Men hur som, det blir väldigt bra. Så ses vi nästa avsnitt av Mad Max.